Hej Rötters, Jäger där till oss. Vi åker dit och får bra kontakt med här snubben. Nu kommer jag ihåg vad han heter. Sunken. Är du med på tanken? Sunken. Helvete vad snabbt det går nu. Märker du det? Nu, det går väldigt snabbt! Väldigt snabbt, Sully! Väldigt, väldigt snabbt! Okej, DK! Ja. DK! Ja, oh, tur att vi är airbag här, alltså. Det var ju inte så farligt den där krocken. Det var en liten lätt här. Hur ser jag ut? Du var toppan förresten. Looking fly as a motherfucker. Bra. Känner lite blöt i ansiktet. Akta, Sull! Du, det var rätt nära det där, va? Det var väldigt... Det är en liten vindpust på kärten där. Ja, så all good. Du, titta här. Hur fan gick det? Nu jävlar, nu inviga bladen igen. Det är ett blod på tröjan nu, Kakmi. På tal om det, jag var ju på så terapi... Heter det så? Terapimöte. Varför har jag bruna ögon igen? Ser ni det? Ska jag inte ha lite chorizo så kanske? Kommer jag in eller är jag för tjock? Nej, jag kommer in! Du, tjen. Spotta inte på min varg, din dumma jävla kärring! Jag var tvungen, förlåt. Bra. Kanske få lite rebat. Vänta tills han ställer sig upp. Det är en bra film. Filmtagning då. Psst. Ja, ju. Åh. Kom inte in. Kvinna tyvärr, Gunilla. Ja. Fan, vet du om det? Har legat med honom eller? Nej, jag är för gammal om man säger så. Det är klart som fan du är. Hela skärpning här. Fy fan. Så står du till på det. Gunilla. Ja. Sluta nu. Jag fick göra vad jag vill. Jag är prins. Håll käften. Och sluta nu. Jävla fittle. Håll käften. Nu kommer jag ta kurvan och imponera på er alla. Jag vet inte hur jag ska kunna DK'a med det här körmodet. Det är helt omöjligt. Smaka gummi. Fanny, vad håller du på med? Jag bara skojar. Jag kom. Hur fan har du kvar den? Jag vet inte. Men... med fingrar, man kan väl skjuta med petolen. Jag kan inte skjuta med fingrar. Då måste jag avfyra en pekalurra. Har du någonsin skjutit något? Ja. Ja, vem har du... vart har du skjutit? Nej, det är bara en skönt grönkärring med slangbälla. Jag var liten... Ja. Han måste göra fort. Platta matta, vad fan! Platt med matten! Damn, vi håller på att skjuta din lägenhet. De har bara skjuta nu. Ja, vad då? Damn. Ja! Blöp! Om ni är här, snälla visa er! Ja, fan, kom inte in! Döm inte! Vänta! Polisradio! 10-4, vi misstänkt inbrottsjuv i Jörgens lägenhet, kom! Stick er från, jag har vapen! Totell! Totell! Stick er från, jag har gissla! Totell! Hjälp mig! Boom! Boom! Big Shack, boom! BOOM! Kör, BOOM! Tim. BOOM!
krocka för att du inte har bälte på dig. I don't krock, man. I don't krock. Det där var med flit, FOI. En toy, no. It's not gonna fucking happen. Nej, ja. No, boys. Ni kan sälja ert hus och fucking donera alla pengar ni fucking vill. Jag tänker inte flossa. You got me fucked up. Jag vet inte om ni tror att ni tittar på Ninja eller om ni tittar på mig. Jag tänker inte flossa. Not gonna fucking happen. You can refund your fucking donation. I don't give a shit. Jag tänker inte flossa. You got me fucked up. Tror jag står på min fritid och tränar på att flossa? Tror någon gör det. Det är inte svårt. Det är bara... Okej, ställ dig upp. Visa. Ja, go ahead. Det är inte svårt direkt. There you go. Se, jag flossade för timmen. Jag kommer vara tvungen att ta bort min vod. Your heads. I'm gonna shroud this Rotera. Bitch. No, I'm gonna shroud this bitch. Goodbye. I need a new vest. Oh, he hit me in the air. What the fuck? No, the safe zone. Oh, okay, I'm dead. I don't know what I'm doing. Oh, oh shit. Yeah. I got you. No, I don't. Don't die, panda boy. Come on, let's rush them. Oh, he mad. Oh, he mad. He mad. Oh. What? Han kommer inte, han är tillbaks. Oh hell no. Oh hell no. Du, han är ju skitlack nu. Han kommer, han kommer, nej. Han kommer, nej, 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 nej. Jag dör med en NPC knullar mig. Du skojar med mig, vad är det som händer? Så, Vad är det för något? Men frågar han när han frågar dig? Vad? Ja, jag för något? Han frågar vad du gjort för något. Okej, okay, jag var där ute. Tog en cigarett. På andra sidan gatan, du ser grinden där borta. 2 3 4 5 6 Kör! Mitten homo! Min äta! Mitt inut polisi! Mitt ä... Mitten ho... Itse mitt jag inte... Helvetin saatana perkele losis! Heppi solia! Oja! Minä mitä! Happy New Year, motherfuckers! Stoppa nu, lilla igen. Stoppa nu. Merry me Smith, Merry me Smith. Ja, det är fåglar. Och så ska du gångra dig med många du har sex med. 6 gånger 0. Det blir... 6 gånger 0 blir... 6! Det blir 6, Leif! 6! Snyggt, det där är snyggt, bra där, bra matematik, bra, snyggt. Då går vi vidare. Vi tar något pengar till. Testa inte dina gränser nu. Nej, men jag börjar undra. Du vet mycket väl vad vi pratar om där, Kusha. Nej, jag gör faktiskt inte det, Frank, det är därför jag frågar. Och jag testar väldigt inte, jag tålar klara och tydliga med dig, Kusha. Vi är väldigt klara och tydliga med dig. Vad fan händer? Vad fan hände? Vad fan? Det här jag menar. Samhälle formas. Jag vet inte. Det är någon fucking helvete. Ingen har någon fucking heder eller respekt.